Првата утакмица што ги гледав, тие многу техника, техника имаат сите, ама треба голова, спорт и политика ти исто. Никогаш кај, аа! Thank you.
Oh!
Ropa nå, Martin! Thank you.
Hey!
Thank you.
Nein, nein, nein.
Men du var ju med när jag var tillsammans med dig. När vi satt där på min plats. Ja, det var... Du har tappat den i vatten. Kolla här, det var så här. Alltså, vi skulle ner bara. Vi tar väl inte bara, kör bara in. Adesso. Adesso.
Ja, som en stor skog. Vänta! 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 Vän
Stoppa det! Stoppa det! Stoppa det! Stoppa det!
Naše kerine i solusko pole, ale, ale,
Sam. Dobre. Vi ste ispostavljeni, kakvi ste?